Okej, välkommen tillbaka. Det här är bara för matte 2b egentligen av Holmström som heter dubbelrot eller ingen rot. Så för att börja med så skulle jag förklara det här. Vi har till exempel x upphöjt till 2 och där har vi p x och där har vi q är lika med 0. Och enligt PQ-formeln skulle se x är lika med negativ p genom 2 och där har vi roten ur p genom q, parentes i kvadrat, subtraherar med q. Den som är intressant här för oss denna gången är den som är den här. Den heter diskriminant. Okej, så när roten ur p genom q, genom 2, upphöjt till 2 minus q, är lika med 0, då har vi dubbelrot. Om samma, roten ur p genom 2, parentesis upphöjt till 2, minus q, är större än 0, då har vi två rötter. Och den här, p genom 2, upphöjt till 2 minus q, är mindre än 0, alltså negativ. Då har vi a reella lösningar, eller rötter, använder de i ärendbok. Och då har man här, som det kallas, komplexa rötter. Som vi går igenom i det nästa egentligen. Och dessa tre fall måste ni komma ihåg. Och vi ska prova några exempel eller några uppgifter i boken. Så att vi kan titta på det. Okej. Okay? Ska ha x minus 16x addera med 64. Så har vi PQ-formeln. X är lika med. Vårt p är negativ. Negativ 16 genom 2. Plus minus roten ur. Så har vi 16 genom 2. Det är negativ fortfarande. Subtraher med 64. Så har vi 8. Och där har vi subtraher med 16 genom 2 är 8. Där är 64 minus 64 som är 0. Vad vi sa innan. Om det är 0, det ska vara dubbelrot. Så har vi x. Så brukar man skriva så här, x sub 1 är lika med x sub 2 är lika med 8. Alltså vi har dubbelrot. Titta på b. Så har vi 2t upphöjt till 2. Om vi sätter i båda ledet 20t minus 20t plus 5t är lika med 0. Om vi dividerar allt med 2 så har vi t upphöjt till 2 sätter i med 10t. Så det är med 25 är lika med 0. PQ-formeln säger så här. Negativ. T genom 2. Alltså negativ fortfarande där. Plus minus roten ur. Negativ 10 genom 2 i kvadrat. Så det är med 25 är det. 25. Så har vi T är lika med 5. Plus minus roten ur 5 upphöjt till 2, det är också 25. Minus 25, det är 0. Så har vi t1, dubbelrot igen. t2 är lika med